All right, varmt välkommen till dagens Q&A-avsnitt. Idag har vi äran att ha sällskap av självaste brorsan, så det blir väldigt tydligt att ni älskar när han är med i videoserna, så då bjuder jag in honom mer. Kul att höra faktiskt. Ja, så frågorna kommer från Instagram. Om du inte följer mig där och du vill ställa en fråga så är det bara gå in och följa. Länk till min Instagram finner du där nere i beskrivningen till den videon. Så bara klicka där och gå in och följa mig ifall du vill skicka frågor till mig. Även ifall det inte är en Q&A och du känner att du har en fråga som är relevant eller du känner att du vill ha hjälp med någonting, så svarar jag på alla frågor så snabbt jag kan, alltid på Instagram. Så jag finns där för dig ifall du behöver hjälp i alla fall. Hur som helst, vi har fått in massvis med frågor. Den stänger jag av. Vi har fått in massvis med frågor. Så att jag tänker att vi börjar. Och eftersom att vi fick in så jäkla många frågor denna gången så kommer jag att välja ut lite frågor efterhand. Men vi kommer nog inte kunna ta alla. Vissa var väl lite... Vi fick lite frågor så var det lite så här gränsfall också. Men alltså jag har känslan att jag kanske ska surprisa Julian med några sådana här. Okay. Så ser vi hur han hanterar det. Yes. Så då börjar vi här. Är jag man eller mus? Ja, ja, det får väl du välja själv. Liksom. Det får väl du välja själv ifall du är man eller mus. Liksom. Det kommer situationer hela tiden i livet när man kan välja ifall man ska vara modig eller ifall man ska välja att vara feg. Ja, då... Finns inget mer att säga? Nej, ska man säga till det? Hur länge har ni tränat? Så för mig är det väldigt simpelt, så jag kan ta min bokhållning först. Jag har tränat i 9 år ungefär. Lite mindre än 9 år, men jag börjar närma mig 9 år. Och jag älskar det. Och jag har inte haft några uppehåll eller några pauser, utan 9 år straight. Yes, jag tränade för typ 4 år sedan, så var jag väldigt bodybuilding-intresserad och jag tränade hårt som fan. Men sen så tog jag ett uppehåll på 3 år kanske. Och nu är jag tillbaka och jag har kört i 2 månader ungefär. Ja, där någonstans. Yes, jag har tränat i 2 månader. Man kan säga så här att muscle memory is a real thing. För han kommer tillbaka snabbt. Jo, det är muscle memory är nog, alltså det är typ bättre än gear. Alltså. All right, men du, där ska vi ta den här frågan då, nu jag skrev här. Vi gick frågan, går brorsan på gear? Går brorsan på roids, rättare sagt? Och nu är det så här, jag ska först bara hoppa in här och säga hur fucking efterbliven frågan är att ställa i Sverige, i svensk mark. Och då menar jag inte att man inte kan vara nyfiken och så vidare. Men en gång i tiden så tog jag gear. Och detta ledde till att jag blev kickad från alla gym som jag tränade på. Och polisen kom hem till mig, tog all min gear, gav mig en fet prick i registret och så gick det för mig liksom. Så att man kan liksom inte, oavsett ifall vi står här och pumpar hur mycket fucking anabola som helst, så går det inte att säga. Så går du på gear? Nej, men min labbrotta tar 1 gram test i veckan och kör HCG och Arimidex när det behövs i princip. Sen så ifall labbrottan vill ha lite roligare i hamstyret när jag tränar, så kan jag slänga in en pre-workout androgen som Anadrol. Oftast 50 milligram. Det är den dosen rottan känner att alltså kan få i maten. Liksom. Jag måste säga så här att efter att jag la den här disclaimern innan så är jag faktiskt jävligt impressed av att din labbrotta faktiskt säger som det är. För att labbrottan hade liksom inte behövt säga som det är. Men alltså med respekt. I alla fall som sagt, vi båda får 100% naturals så att ni alla vet, så att ni inte får föra någonting fel. Och jag har en vän som heter Bass. Ibland snackar jag om vad han tar. Och Julian har en labbrotta tydligen, som förmodligen är jävligt fucking biff. Ja, fy fan. Mycket muskler snabbt. Ja, då kör vi nästa. Hur många får en tjej ha legat med innan du tycker det blir äckligt? Oh shit, men, alltså det är väl typ, alltså det beror ju på hur mycket man gillar tjejen också. Det är det jag tänker också. Det är som att säga så här, hur lång får en tjej vara, eller typ hur mycket får en tjej, du vet, alla såna saker som typ är lite så här. Man vill ju helst inte att hon ska vara längre än en själv, men ifall allting annat är jättebra, då är det inga problem. Nej. Och det är så att det, liksom, det är så många aspekter som väger in, men vad ska man säga på den? Hur många tjejer, hur många ska hon få ha legat med? Alltså det blir, alltså efter
20 så blir det lite udda alltså. Ja, det, jag håller med. Alltså, då, 20, det, men 20, då är jag så här, då blir jag fett obekväm faktiskt. Alltså 20, alltså, jag dricker 20 ganska mycket också. Men, jag, alltså, men typ så, I don't know, över 20 så hade jag fan, då har jag ändå funderat lite grann. Men var går linjen liksom där man inser att hon har bara sagt fuck it? För någonstans, tjejer kan ligga hur mycket de vill. De bara väljer vem de inte ska rejecta. Yeah. Eller hur? Så de kan ligga hur mycket de vill. Vart går gränsen när man inser att okej, okay, den här bruden har bara sagt fuck it. Bara, liksom, bara, ja, alltså, valt att ta emot liksom. Det borde vara runt typ 20. För om de kan få hur mycket jävla som helst så är det typ så. Över 20 är väl typ så. Ja. Men jag skulle säga att jag är lite så här. Om hon har varit med... Alltså någonstans känner jag att det finns en vändpunkt där någonstans vid typ 5. Och då menar jag inte att det är fel att ligga med fler människor. Det bara känns som att för varje gång en tjej hoppar till en ny kille så blir det lättare och lättare för henne att hoppa. Och det känns som att det blir mindre och mindre connection liksom. Och det är även det jag kan ha fel. Jag bara säger att för min del så känns det som att det finns en vändpunkt typ där någonstans vid 5. Och det är liksom, det är mer så här. Ska man säga, man kan ju pumpa och dumpa eller hur? Och då bryr man ju sig kanske inte jättemycket med hur många hon har varit med. Men ifall man faktiskt vill få en connection så känns det som att, jag vet inte. Det är ju så här, alltså, låt oss vara ärliga, ska man säga det alla killar egentligen vill säga men ingen vågar säga. Alltså, det bästa är ju ifall hon är oskuld. Alltså, det bästa är ifall hon inte har varit med någon annan före. Och sen därefter så blir det liksom, jo. Det är ju spektrum liksom. Jo. Och sen så, jag tror inte någon kille väntar sig att hon ska vara oskuld från början om man inte träffas när båda två är typ unga tonåringar. Ja, det kommer ju liksom inte hända. Liksom. Nej. Det... Nej. Om man inte träffas när man är unga tonåringar. Jag menar, I was a lucky one. Mm. Det är fan fin där. I alla fall, jag skulle säga så här att... Alltså... För en pumpa och dumpa... Så går smärtgränsen kanske där vid 20 som du snackade om. Jag vet inte. Alltså jag vet inte fan. Alltså, helt ärligt, jag brukar inte tänka så jättemycket på det. För det brukade ju typ så vara i tankarna förr. Men jag vet inte fan, då, jag vet inte, då rökte jag för mycket gräs, jag festade för mycket, jag gör för mycket shit ut. Det är som en onödig grej att bli lack över. Alltså det är så här att typ, det är en onödig grej att haka upp sig på. Men det är också en sån sak, bara faktumet att vi ställer på frågan och säger högt en sån sak som att egentligen så kanske det liksom, ju färre hon har varit med, ju mer uppskattar man det som man. Bara en sån sak så hör man ju hela jävla feministgruppen skrika åh, så osäkra killar, giftig maskulinitet och allt sånt skit. Mm. Så det är en fråga man måste vara försiktig med. Ja, men det är lite som att alltså, killar skriver starka liksom. Det är som det är bara, alltså, det är så att man, liksom, vilken tjej vill ha en svag kille. Det är ju samma sak. Liksom. Ja, man kan ju säga så här typ sen är man osäker i sig själv för att man vill att de ska ha varit med färre killar tidigare eller är man bara trygg nog i sig själv för att fucking se som det är för att alla killar... Ja, men det är som under typ så varje typ så fitness tjejs Instagram kommentarer så är det alltid bara oh, I wonder how many she's fucked or I wonder she has an OnlyFans och sånt. Ja, det är bara så incels liksom så bara till så hakar upp sig på det. Det är som att du har aldrig haft en chans på den tjejen ändå. Ifall de gav dig chansen skulle du inte säga ah, det har säkert legat på 100 blir det killar för. Jag lovar, de som säger sådana saker, de första som fucking hade hoppat på chansen, och de får aldrig chansen, men det är respektlöst. Alltså folk är väldigt respektlösa ibland på internet, och det är väldigt synd faktiskt när man ser tjejer få fula kommentarer och så vidare. Men, och det är det som de gör ingenting fel. Ingenting fel. Och får så mycket hat för det. Det är så sjukt. Ja, det är sjukt. Det är fan sjukt. Men ja. Ja. Nej, jag tror vi lämnar frågan där. Jag tror faktiskt att vi har fått ut rätt mycket uppfattning liksom där om hur det är. Med tanke på, ja. Vi kör nästa. Varför valde du att börja dopa? Varför inte fortsätta nätti? Okej, jag kan ta mig först. Som sagt, jag är nätti nu, eller hur? Så jag dopar inte just nu. Jag hade tränat i typ 2-3 år. 3 år tror jag hade tränat. Och jag minns en punkt när jag hade tränat i 2 år. Där någonstans. När jag sa till mig själv att jag ska göra det som krävs för att få fysiken jag vill ha. Men det kommer inte behövas några anabola. Det kommer inte behövas. För att det är liksom... Nej, jag kommer inte behöva... För jag vill inte bli så stor. Jag vill liksom inte bli Ronnie Coleman stor. Liksom. Mm. Eller du vet hur ignorant man var på den tiden. Jo. I alla fall, jag vill inte bli så stor. Så jag behöver liksom inte ta någonting. Men jag tänker göra det som krävs. Och i mitt huvud var det då att ja, men jag måste vara dedikerad. Och jag måste äta rätt mängd kalorier. Och du vet allt sådär. Sen senare längre fram så insåg jag att ja, men jag... Det var då SARMS-vågen började.
Och idén var att man skulle kunna få steroideffekter utan några sidoeffekter. Vilket självklart vi nu vet är bullshit, det är inte så det funkar. De är inte ens selektiva. Nej, de är inte ens selektiva. De kommer stänga ner din egna produktion, du kommer få sidoeffekter. Jag kan säga att jag körde en SARM som gav mig mer ångest än vad jag någonsin haft i mitt liv. Jag fick grymma resultat av det också, men varför jag fick mer ångest av det än vad jag senare fick av någon anabola. Eller hur? Och jag fick problem med kaliumnivåerna också, för det höjde mina kaliumnivåer. Och höga kaliumnivåer är farligt, det är väldigt farligt. Så SARMs, ja, i alla fall, jag fick den liksom vägen in till den mörka sidan genom SARMs. För att jag trodde att det var helt ofarligt. Grejen var liksom bara det att jag vill pusha det lite längre. Jag nådde inte min naturliga limit, som det många säger att man ska nå sin natural limit. Och sanningen är att om man ska mjölka ut allting som nätigt så har man förmodligen inte riktigt mindsetet heller. Alltså man är inte hungrig nog att ta sig framåt. Alltså det är en viss personlighetstyp som börjar med det. Och man måste vara hungrig att ta sig framåt och man måste även vara lite... Vad vill du lida? Man måste vara villig att lida och man måste vara lite grann utav en risk taker. För att ingen vet allting när man börjar. Och om jag säger så här, det jag vet nu, om jag hade vetat det då hade jag fan kört på hårdare och snabbare. Jag menar, om man visste det, men man har ingen uppfattning. Man vet alla de där jävla sidoeffekterna, men man vet inte till vilken extent, man vet inte hur mycket sidoeffekter, man vet inte vad som är på riktigt och vad som inte är på riktigt. Och det går inte att veta allting från början i alla fall. Så det var så jag började, i att jag insåg att jag kunde inte nå den fysiken som jag ville ha utan. Och sen så därifrån så gick det ju, man lärde sig mer och mer och jag var jävligt försiktig, jag tog det jävligt långsamt och så vidare. Och nu är jag nätig. Yes. Ja, jag är också nätig, men när jag började träna så jag började inte typ ta min information från Gymshark att dieta och sånt. Jag lyssnade liksom på bodybuilders som talade sanning, så jag insåg ganska snabbt, oh shit, alla tar gear och jag vill bli en kroppsbyggare. Då måste jag ta gear. Du gick raka vägen till the big guys liksom. Du hade inte såhär, jag vill vara som Sys liksom. Nej, jag ville se ut som alltså Rolly Winkler liksom. Det var liksom min idol liksom, bodybuilding idol var Rolly fucking Winkler liksom. Yeah. Jag ville bygga så mycket muskler snabbt som möjligt så att jag sen kunde sluta tävla och sen så börja coacha. Det var planen. Så, just det. Fast sen så är den där hiatus liksom, men så jag började med, eller ja. Du gick på det tidigt? Tidigt, jo. Väldigt tidigt. För tidigt. Men tycker du att det var, om ni säger så här, hade du gjort annorlunda ifall du började om nu? Om det var där det var, hade du kört annorlunda eller hade du gått på som du gjorde? Jag hade väntat ett år. Fast sen så, det är svårt att säga i YouTube. Men jag fick ut grejer av det som jag hade, jag hade aldrig haft så kul som jag hade. I ungdomen, ifall jag inte hade gjort det. Jag gynnades väldigt, väldigt, väldigt mycket. Många är inne på det här, du vet, hur lång tid ska man ha tränat innan man rör något preparat? Och jag tycker att det är felformulerad fråga. För jag tycker att det handlar inte om hur länge du har tränat, utan det handlar om hur dedikerad du är. Hur mogen man är. Hur mogen är du, hur dedikerad är du? Inte, du kan ha tränat i 10 år, men du har aldrig ställt din mat på vågen. Du har aldrig förstått liksom hur man connectar med en muskel. Du har aldrig förstått att hitta rörelser i gymmet där du kan röra dig effektivt och lasta på vikt. Och du har aldrig hittat den där strukturen. Då spelar det ingen roll om du har tränat i 10 år. Medan någon är jävligt mogen och har börjat rätt. De har liksom korrekt mindset. Man hör att de är mogen. De är inte bara en jävla motivationsbomb som sen kommer liksom pysa ut och bli ingenting. Då tycker jag alltså sanningen är att om man är dedikerad och on point, så kommer man ha byggt mer muskler i slutändan om man börjar tidigare. Det är som om man kollar på vilken människa som helst som är framgångsrik. De har ju tagit fucking stora risker i livet som gör så att de är i den positionen som de är. Inom vad som helst. Vad som helst i livet. Ifall det är för stor pussy för att ta risken så kommer ingenting ändå. Ja. Det ska ju inte låta som att vi uppmuntrar någonting. För att sanningen är att man kan omöjligt uppmuntra en sån sak. Det är mer där att det känns som att om det finns någon talang eller om det är någon som faktiskt verkligen vill, så känns det som att det är lika omoraliskt att ljuga och ta bort möjligheten för personen att nå sina mål och att göra någonting stort. Det är mer omoraliskt att ljuga enligt mig än att säga sanningen, även fast det kan hända att någon hoppar på gear som inte hade hoppat på gear.
Mm. Och det är inte syftet liksom. Det syftet är inte att få folk att göra saker eller att inte göra saker. Utan idén är att jag tror på sanningen bara. Och vi ingen, liksom, det finns ingen korrekt sanning. Det finns bara vår sanning och vi bara säger så som vi tänker. Mm. Jag tänker också, undrar många IFB pros i världen som började i ung ålder. Det är nog många. Säkert majoriteten. Majoriteten. Det är nog majoriteten som börjar unga. Ja. Och ja, ta från det vad du vill. Men... Ja. Ska vi ta nästa? Yes. Värsta du har gjort på fyllan? Ja, det tänker jag inte. Nej, jag tänkte också det. Nej, såhär, det om man kan chans. Om man kan säga det i en YouTube-video så är det inte så farligt. Nej, faktiskt, det är inte så farligt för man kan säga det i en YouTube-video. Men jag säger så här att jag har aldrig dödat någon. Nej, jag har inte dödat någon. Och jag har inte dödat mig själv. Ja, men mission accomplished. Bra, bra jobbat. Mycket respekt. Mycket respekt. Ska vi ta en till? Var går gränsen för otrohet? Har du någonsin upplevt otrohet? Alltså den är ju jävligt så här blurry. Det är ju en lång jävla gråzon där liksom, vart man drar gränsen. Mm. Men jag kan ju säga att om jag skulle säga helt och hållet som det är, vilket jag gjort för länge sedan i videos, då skulle jag få massor med hat. För att sanningen är att jag personligen tycker att jag kanske håller en hög standard för vad jag tycker ska vara trogenhet och så vidare. Och någon kan säga att jag är osäker i mig själv och bla bla bla. Och ärligt talat spelar ingen roll. Visst, jag kanske är osäker i mig själv. Det spelar ingen roll för mig. Det är där jag drar min gräns. Eller om jag är obekväm med någonting, då kommer jag säga det. Jag kommer säga precis så som det är. Mm. Och om hon bara, vad är ditt problem? Är du osäker? Jag bara, ja, men då kanske inte vi är menade för varandra. Nej, det är så att man behöver inte säga det obvious. Men typ, så det är inte så att hon kan kyssa någon och sen säga att det inte är otroligt. Nej, precis. Alltså, gränsen är ganska fucking tydlig. Alltså, gränsen är rätt så tydlig, ja. Sen så kan vi ju snacka om det här, ja, men... Så här, du vet killkompisar. Mm. Och det är en sån sak att ja, men absolut, hon får ha killkompisar. Men man måste också ha, alltså man får ha ett öga på det. För att jag menar, hon väljer hur nära, alltså hon kan själv välja avståndet på killarna liksom. Och hon har ju planer, hon har ju hela jävla alfabetet med plan A, plan B, plan C, plan D. Hon har hela alfabetet. Ja. Och sen så gärna får ett extra öga på den där gay best friend som sen... Så gamblar på UFC på söndagar som vi också gör. Ja. Håll ett öga på en grann. Sneaky fucker. Det finns faktiskt en så här varje gör så. Det finns vissa vargar som låtsas vara homosexuella. Va? Så att de andra hanarna åker ut och jagar så lämnar de homosexuella vargarna med honorna för att de tänker att det är lugnt. Va? Men de fejkar det hela tiden. Så de knullar liksom, de ligger med andra hanvargar för att få dem att tro att de är gay. Och sen när de ska ut och jaga så lämnar de homosexuella med tjejerna. Jesus. Och så där är de med tjejerna då. Och det kallas för sneaky fuckers. Sneaky fuckers. Ja, och jag tror jag faktiskt helt ärligt. Bara, vi är inte djur, vi är inte vargar. Well. Det finns många som använder den strategin. Ska vi ta nästa. Äldsta och yngsta skulle kunna dejta. Alltså jag gillar inte det där för att det kan ju finnas omogna och mogna tjejer, eller hur? Sanningen är att alltså 18-åriga tjejer är fucking omogna och ganska jobbiga. De tar så mycket energi. Alltså det de tar så mycket energi. Det hade inte funkat. Liksom bara man har inte pallat mer. Vad suger ut energin. Alltså tips och det som har tips att jobba som assistent till någon. Alltså ja. Det som tips och men det är den jag vet inte, det är den där det är bara för mycket buller. Jo. Alltså för min del känner jag det bara för mycket buller. Jag vill kunna. För mycket drama, det är för mycket buller, jag vet inte. Jag tänkte, alltså, ju närmare ens egna ålder som möjligt är det bästa i princip. Och generellt sett, sen jag vet inte, alltså, om hon är en mogen tjej, jag skulle säga 20-30 för min del. 20 är kanske lite gränsfall och jag förstår att folk skulle säga att det är lite för ungt. Men ifall jag träffar en mogen 20-åring så har jag inga problem för det. Mm. Jag är 28 och hon kan vara lite äldre än mig, det gör ingenting ifall vi passar. Liksom. Yeah. Så skulle jag säga. Okej, denna. Vilken svensk influencer stör du dig mest på? Du får ta denna. Shit, alltså jag brukar inte följa några svenska influencers, men... men... Fan. Jag följer typ ingen svensk influencer. Jag vet inte, alltså ska man säga typ... Alltså jag vet inte. Alltså jag har fan dålig koll också, jag ska vara helt ärlig. Men jag kan också säga så här allmänt att... Ursäkta mig. För min del i allmänhet... Om jag tittar på någonting och jag stör mig,
då fortsätter inte jag titta. Yes, varför ska jag titta på någonting jag stör mig på? Jag förstår inte. Varför ska man sitta där helt ensam vid sin fucking dator eller mobiltelefon och bara sitta och bara störa sig? Nej, vad är syftet? Jag liksom? Fattar inte heller det. Hate watchers. Ja, men precis. Det är liksom... Det är en människa som liksom håller på att ta kål på sig själv helt utan anledning. Jag vet inte, jag kan inte relatera. Men det är typ lite... Ja, vi kan gå vidare. Ja. Den där skippar vi. Vilken stil av brottning körde du när du var yngre? Och gillade du brottning? Jag gillade brottning när jag var yngre. Det var, byggde en stark mentalitet för mig. Det gjorde jättestor skillnad. Jag körde den stilen av brottning när man... Grekoroman körde vi. Ja, så det är ingenting under midjan helt enkelt. Utan allting är ovanför midjan. Så jag hade europeiska stilen i princip. Ja. Men vår farsa var ju vår tränare. Ja. Innan stroken då, sen så slutade vi båda två. Ja, precis. Precis. Okej. Okay. Hur mycket bänkar Benjo? Väldigt pinsam, vill inte svara. jag glider fortfarande på den där när jag bänkade när jag var 15-16. Ja, det är fortfarande din bästa. Jag glider fortfarande på den där siffran. Jag kommer aldrig gå nära bänken igen. För jag har ju lärt mig läxan. Jag har ju skadat axeln, skadat handleden, allting. Ja. Liksom, bara för någon där jävla siffran. Nu, sen jag har tagit den. Ja, men det är så här, nu vet du bättre. Men det är så här, när man går tillbaka till sina PR från när man var typ 15-16. Det säger rätt mycket om att man förmodligen hade kunnat lyfta mycket mer nu. Men man bara vet bättre. Jo, det är som att du kommer inte bygga ett fint bröst på bänkpress. Liksom. Alltså, det kanske väldigt kan få göra fall, men, väldigt få fall. Men det är det som det är av alla fallen är det sämsta du kan göra. Typ. Alltså, det är high risk, low reward. Yep. Stående eller sittande hantel curls? Stående. Stående. Jag gillar stående bättre. Jag gillar att kunna vibra lite grann med vikten. Jag gillar att kunna känna vikten gå igenom in i fötterna, in i marken. Även jag gillar stående bättre. Man är mer tajt i kroppen liksom. Ja. Kreatin, vad säger du om det? Kreatin är en sån grej där man kan säga att vi vet tillräckligt mycket objektivt med vetenskap. Alltså att det finns inte så mycket att säga, tillägga utöver det vi vet. Det vi vet är att det kommer göra det lite starkare, det kommer göra det lite fylligare. Vissa blir vattniga av det, andra blir inte vattniga av det. Vi ska få ett rundare ansikte för att de blir vattniga i ansiktet. Men generellt sett så är det ett jävligt stabilt kosttillskott som är helt och hållet rent och kommer inte skada dig någonting. Kostar ingenting heller. Kostar ingenting, nej. Man kan säga så här, är det dåligt för njurarna? Om du har fungerande hälsosamma njurar så ska du inte oroa dig ett jävla dugg för det. Även ifall man har lite njurproblem, det är fan bara kreatin. Ja. Det är säkert bättre för dig att du bygger lite muskler. Typ. Ja, men det är på den nivån. Det är stabilt kosttillskott. Jag tar det personligen inte, för jag tog det förut vid flera tillfällen och jag märkte ingen skillnad. Det är samma här, jag märkte ingen skillnad. Och det finns non-responders till det. Så det kan, men det ska vara jätteovanligt. Så det är så här, egentligen borde man ta det bara för att liksom inte råka gå miste om någonting. Det finns ju olika sorters kreatin vi kanske borde testa. Ja, så här, förut har de alltid sagt att monohydrat vanliga är den bästa. Men jag tror fan inte det. Jag tror det finns smartare. Det som Coach Trevor berättade i en podcast om att det fanns typ så flera olika sorters kreatin. Ja. Och att typ så att han också var non-responder. Sen testade han en sort som bara funkar. Typ. Ja, så det, ja. Så det är bara lätt att hitta någon typ. Ja. Men kreatin är good shit i alla fall. När ska du tävla, boss? Visa vem som bestämmer. Jag tror att du svarade på frågan där. Jag ska tävla när jag kan visa vem som bestämmer. Nej, men jag ska tävla. Och jag är inne på nästa år, faktiskt. Det är jag inne på. Men jag vill inte gå upp och väga allt för... Alltså, jag vill inte vara för många kilon under min viktgräns. Utan jag vill liksom... Jag vill inte att det ska kunna komma upp någon som jag möter... Som har liksom tömt vatten 10 kilon innan scenen. Och var typ så här fucking enormt jäkla monster. Och slå mig för att jag inte har en chans på massan. Tidigare när jag tävlat så har jag väl varit... När jag tävlade som Nettie en gång så var jag faktiskt hårdast på scenen. Ja, yeah, det var... Då var jag hård. Det var så hård som en Nettie i den åldern blir. Och det sjuka var att jag hade typ muskelmognad och grejer också. Fastän jag inte hade någon muskelmognad. Ja, det är ja. Men i alla fall, jag tror inte att jag kommer vara hårdast. Och jag tror inte att jag kommer vara störst. Utan jag tror att jag kommer ha en bra balans mellan alltihopa. Så att jag kan inte definiera mig att bli hårdast utan att tappa muskler. Och jag tänker inte tappa muskler. Så att jag tror att jag kommer försöka hitta en fin balans när jag väl ska tävla. Och jag är inne på nästa år. Nästa år? Jag är inne på det. Jag tror det. Om du hinner fylla ut till viktgränsen då? Ja, eller komma tillräckligt nära. Kanske bara katta till sommaren och sen se ifall du... Ja, precis. Vi får se.
Jag är ju inne på att jag ska ju tävla, bara att... Du vill vinna. Jag vill vinna, precis. Alltså sanningen är att jag tävlar förut och jag har inte vunnit. Och man kan säga att man ska tävla för att det är kul, man ska göra det för sin egen resa. För min del, nej, jag var fucking förkrossad när jag förlorade. Det förstörde mig, jag gav allting till tävlingen och när jag inte vann... Du fuckade mig. Mm. Bara straight up. Och jag tänker att du går på scen ifall inte jag har en chans att vinna. Det är så synd också ifall det bara hade typ så... Ja, ökat. Ja. Ökat allting liksom. Hade jag, så kanske hade gått... Tillbaka till det vi snackade om innan. Hade jag börjat tidigare så kanske jag hade varit längre... Eller så hade jag varit längre fram nu. Om jag hade liksom så... Nu så är det ju inte aktuellt längre utan nu är jag ju nätt tillbaka till det. Man måste hela tiden påminna. Hur går det för Julian och brudarna? Ja, det är en dry spot nu när man bor hos morsan, såklart. It's been a tough time. Ja, yeah, it's been a tough mating season for both of us. Exakt. Nej, men det har faktiskt gått mycket bättre nu när jag börjar träna igen. För jag tappar ju mycket självförtroende också när jag tappar musklerna. Och sen när man bor hemma, det borde fan inte bra för det. Nej. Men det var ju lite därför jag började träna igen också. För att I need to get quality women. Det är lite det som har problemet. Liksom. Det är också det att om man mår... Alltså det kanske inte spelar roll tekniskt sett jättestor roll för om man är biff eller inte. Men om man känner sig som biff, om man har bra självförtroende och man mår bra i sig själv. Det spelar stor roll. Det är exakt om man går in, om man går in och träffar någon och man bara mår bra i sig själv så spelar det mycket större roll än om man går dit och man... är osäker över någonting. Och det behöver inte ens vara det att det är någonting på riktigt. Utan det kan vara någonting som är ens huvud. Men bara om man är osäker så fuckar den. Body count? I do not know. Vi hoppar över sådana dumma. Ska vi ta denna? Är det insulin anabola? Är insulin anabola? Det är fett anaboliskt. Men det är inte en hormon. Det är en peptid. Ja. Yeah. Så basically, det är inte en anabol steroid som till exempel testosteron, så det bygger inte muskler direkt. Det är inte direkt muskelbyggande. Testosteron tar protein och stoppar det in i muskeln och fucking bygger muskeln, eller hur? Förenklat sagt. Insulin gör det inte. Insulin är ett lagringshormon. Så det insulin gör är att det tar energi från ditt blod och lagrar det. Och kroppsbyggare använder insulin i ett sammanhang när de har mycket kolhydrater, mycket energi i blodet. Att lagra och inget fett att lagra. För att om man har massa fett flytande i blodet. Om man tar insulin. Mm. Då kommer kroppen lagra fettet. Och smälla på det på röven. Medan man har massa jävla kolhydrater. Och så tar man insulin. Och så kommer insulinet tvinga kroppen att lagra dessa kolhydraterna. Så att man kan trycka in mer kolhydrater. Mer energi. Mer vätska in i musklerna. Än vad man hade kunnat göra utan. Och sen så. Ingen använder insulin. Bara insulin. Man använder... insulin med growth hormone. Man kan använda growth hormone utan insulin, men du kan inte använda insulin utan growth hormone. I princip. Mm. Det är så här, det generella. Ja, generella. Ja, jag vet personer som har kört insulin för att kunna få ner mer mat i off-season utan tillväxthormon. Så det finns, har det gått bra också? Ja, det har gått bra. Alltså det är kontextberoende, så det går. Jo. Men om man säger så här, att om man kör mycket tillväxthormon, måste man ha insulin. För att det höjer ditt blodsocker hela tiden och du behöver hjälpa kroppen med att ta ner blodsockret så att man inte blir diabetiker. Så det finns många kroppsbyggare som har tagit mycket tillväxthormon och inte tagit insulin som har lett till diabetes. Men det är lätt att fixa om man bara slänger på till exempel långsamt insulin, några enheter liksom varje dag. Kör lite berberine också, det är jävligt bra. Ja, berberine, det kan vem som helst ha, det borde alla. Så. Mm. Det är jättebra för gut health. Det är good shit. Det är bara... good shit, liksom. Bara ta inte 15 stycken på samma gång. Ja, exakt. Ja, men det är ett sånt kosttillskott som sunt förnuft så är det jävligt bra. Berberine är good shit. Vem är mest disciplinerad, Arnold eller Rich Piana? Arnold var ju förmodligen den som var mest... Allra mest troligen. Vi kan inte sitta här och låtsas som att vi vet allt om deras liv. Men om man kollar så här, Rich Piana gjorde sjuka saker och han var helt jävligt galet dedikerad till kroppsbyggning. Men Arnold, kolla, han föddes i fel fucking land, han tog sig till rätt land, han blev en kroppsbyggare, han blev Mr. Olympia flera gånger. Han blev en skådis för att han var disciplinerad, han lärde sig nya språk, han lärde sig fucking ballerina-skit för att posera bättre. Han lärde sig skådespela. Hela hans grej var ju också att du kan bygga muskler på 6 timmar sömn. Bara så det går till jobbet liksom. Men det är också genetiskt. Men när han blev guvernör också, jag menar, mannen, liksom, vad ska man säga? Man gör grejen den.
detta är sanningen. De som lyckas jävligt, jävligt stort, de alla är maxat disciplinerade. Men man tjänar inte på att säga till människor att jag är disciplinerad eller du måste vara disciplinerad. För någonstans så förstör det lite grann. Man tjänar mer på att få det att se ut som att man bara är begåvad. Jo, än vad man tjänar på. Man tjänar mer på att få det att se ut som att man bara är begåvad. Och att ja, men jag lallar runt lite grann här och lite grann där. Sanningen är att de alla är disciplinerade. Mm. Det är svårt att säga från början. Jag tror inte någon av dem tog en dag off i veckan om man säger så. Jag tror de jobbar 7 dagar i veckan båda två. Ja. Ja. Favoritgym. Ja, jag älskar ju gymhouse i Staffanstorp där jag tränar. Det gör jag med. Yeah. Good shit. Har du testat oxar, Anadrol? Vad tycker du om dem? Vad tycker du om orala steroider? De är kul. Ja, orala steroider är lite grann som det är lite lek, det är lite lall. Det är många som skriver till mig faktiskt som säger att de undrar, är det ohälsosamt att bara köra orala? För att det är jobbigt att stoppa in en nål. Och sanningen är bara där att, ja men, ska du välja mellan att göra det bra alternativet eller det dåliga alternativet? Och om du väljer det dåliga alternativet så är det för att du är feg. Ja, alla som tar gear kommer att tro att det är en fucking pussy. Yeah. Alltså de bara, jag vill inte injekta, så att istället bara fucka din kropp och dina resultat. Yeah. Och det kommer att se som att alla kommer ju se det, att det bara kör orals också. Det är pinsamt. Sämre resultat bara, och sämre för hälsan, sämre på alla sätt bara för att du är lite feg. Och det, yeah, det är bara sanningen. Det är inte bättre för hälsan, och det är inte så här sprutor liksom så mycket värre, utan det är liksom tabletterna är sämre för hälsan. De är jävligt kul att ta. Jag menar, det är väl det som är grejen. Och sen oxar, om vi ska ta den specifikt. Jag personligen, när jag körde förut, tyckte inte att jag fick jättebra effekt av oxar, men det är en sån genetisk individuell grej. Jag fick bättre resultat av D-ball, men det är liksom, det är personligt. Jag tyckte inte jag fick jättemycket av det. Det kan hända att det skulle bli annorlunda ifall jag testar någon gång i framtiden. Vem vet. Jag är nätig nu i alla fall, så att just nu vet jag inte. Men förut. Men generellt sett så tycker jag att det är ett bra alternativ. Alltså, alltså rent så här, i allmänhet tycker jag det är ett bra alternativ. Det är bara jag fick inte så bra respons. Jo. Jag är också nätig, men min labbrotta tycker faktiskt är ganska nice. Alltså för styrkan så finns det ju typ ingen annan, alltså som inte då Halo Tessian som är jättetoxig. Men det är som om du är en powerlifter, så är det ju, ja, då kommer du leva på också i princip. Yeah. Och det är fett nice också, för du får inte samma bloat som du får av D-ball. Men du kan inte ta Anadrol i, alltså det är typ, det är 4 veckors projekt max. Du kan inte köra Anadrol i 6 veckor liksom, du kommer må för dåligt. Ofta kör folk bara 2 veckor. Ja. Yeah. Alltså Anadrol, det gör dig stark och det gör dig lite mer... Det gör så att du blir lite fylligare, men det är inte ett blött preparat som D-ball. Men det gör dig lite fylligare och det gör dig stark. Och det gör dig stark genom att förstärka signalen mellan hjärnan och muskeln. Så att du kan, din signal blir starkare till kroppen. När du säger till din kropp att lyfta vikten, så får du en starkare signal. Mm. Och det är därför powerlifters använder det mycket. Och som du sa, de lever på det. De lever på det och tränar upp till tärningar och lite Halo. Och det torra preparat som förstärker signalen till kroppen. Och doser där kan vi säga så här, att börja på den rekommenderade dosen om du ska köra någonting. Eller vi rekommenderar ingenting, eller hur? Mm. Men man kan ju säga att det finns många som äter det som om det vore godis. Yeah, god damn! Man hör folk bara, ja, ta 150 milligram Anadrol. Tänker bara, hur fan kan du äta? Ja. Alltså, hur får du ner din mat? Så det kan ju faktiskt vara värt att nämna att min vän Bass kan använda orala för att styra aptiten. Så att ifall Bass känner att nu borde jag deffa, men det är jävligt, jag är så jävla hungrig, bara maten är för jävla god alltså. Man slänger på, då slänger Bass på någon oral liksom. Och så liksom när levern, för det anledningen varför man inte kan äta på orala är för att orala är dåligt för levern. Och jag tror att om bästa sättet för vem som helst att relatera, det är att se det som att du ska äta när du är bakfull. För att när du är bakfull, då levern mår inte bra efter all alkohol. Mm. Och då är det illamåendet, eller du som sitter i magen. Det är den effekten lite grann som orala har. Så att orala dämpar aptiten lite grann. Jo, verkligen. Så det är också värt att nämna. Liksom. Så om du har svårt att gå upp i vikt så är det ju kanske inte the way to go. Nej, det är det inte. Saknar du Mälarhöjden? Som fan. Skolan jag jobbar på i Stockholm.
Så, represent. Represent. Jo, jag saknar mina elever så jävla mycket. Fy fan vad kul vi hade faktiskt. Vi hade skitkul. Så jag menar, jag vet om att det fanns andra. Det fanns väl någon kollega där som tyckte att jag var, jag vet inte vad jag ska säga, olämplig som lärare. Alltså att jag kanske var lite för ung. Men jag var faktiskt väldigt professionell som lärare. Mina elever kanske kan liksom tycka vad de vill tycka. Men jag tyckte att när jag var lärare så tyckte jag faktiskt att jag var en professionell lärare. Sen utanför det, när jag var med vänner och så vidare, då var jag ju en ung kille. Eller hur är man en ung kille som en ung kille är liksom. Men på jobbet så var jag väldigt professionell. Och jag är stolt över det för att det tog mig faktiskt ett steg upp i vuxenlivet. Att inse för mig att jag hade faktiskt ansvar för väldigt många tonåringars utbildning. Så att jag lärde mig jättemycket av det. Jag hade skitkul och jag gillade alla mina elever. Ska vi ta nästa här. Har din bror en egen YouTube-kanal eller gästar han enbart på din? Jag gästar bara i nuläget. Jag vet inte om ifall jag är gjord för det strålkassarna. Men ja, det är förhoppningsvis som mycket upp mig tillräckligt mycket så att jag blir bekväm upp. Jag startar egen kanal någon gång i framtiden när jag förhoppningsvis har mer muskel. Det hade varit lite man kan säga så här, att du har blivit betydligt mycket bekvämare nu än vad du var i början. Så att du har ju bra förutsättningar ifall du vill köra. Jag tror att många hade nog tyckt det var kul. Kul att höra. Mm. Hur noga är du med form i övningar? Hur hjälper ni varandra om ni ser att någon gör fel? Det är två frågor där. Hur noggranna är vi med form i övningar? Du kan börja. Känns nice i muskeln, då kör. Och så länge inte typ så gör ont. Alltså jag går i princip bara på känsla. Det kan se lite goofy ut ibland, det får du lov att göra. Men ja. Och sen så nu i efterhand så vet jag också om att jag går bara och kör på känsla är inte det bästa heller. Så jag försöker hitta en balans mellan känsla och teknik. Men ofta kör jag på mest känsla i princip. Mm. Jag kan säga för min del att jag är extremt jävla noggrann med mitt utförande. Men jag tror inte att jag har samma kriterier för mitt utförande som många andra har. Så att jag gillar inte lyftkransutförande. Alltså stela jävla utföranden. Utan kroppen, det är liksom allting som rör sig i kroppen. Musklerna samarbetar, det är en kedja av muskler. Det är inte tänkt att kroppen ska isolera en muskel helt och hållet. Så att jag är extremt strikt med mitt utförande, extremt strikt med min teknik. Men jag har inte samma kriterier som jag tror de flesta har. Jag måste få mind muscle connection när jag lyfter. Mm. Jag måste ha känslan. Ingen led får göra ont. Men jag kan däremot svinga lite grann med vikten. Jag kan gunga, jag kan vara i viben liksom. Och det gör ingenting så länge jag har kvar spänningen på rätt muskel. Så att ibland så kan jag lyfta lite snabbare och någon kan tycka att det är dålig teknik. Men för min del så gör det ingenting för jag lyfter lite snabbare. Jag är kanske lite svingig i formen så länge det ligger på rätt muskel. Nästa, hur rättar vi varandra ifall vi upptäcker att någon lyfter fel? I våra fall så är det ju inte så direkt att någon lyfter fel konkret. Och jag tror att man ska vara väldigt... Det är mest tips mellan oss. Ja, det är mest tips. Men det är sådana saker som att... Jag tror att folk kollar på någon YouTube-video om hur man ska göra när man bänkpressar. Och sen ska de gå och säga till någon annan som gör fel i gymmet. Vad mannen... Alltså, det är liksom... Det är inte så jävla mycket saker som är objektivt rätt och fel. Och man vet inte vad den andra personen har för några förutsättningar när de tränar. Sen finns det ju folk med bara dålig teknik, eller hur? Men jag kan säga så här, för min del, ifall jag ska hjälpa någon med tekniken, jag ger bara ett tips åt gången. Jag ger bara en sak. Så jag tar reda på vad är det viktigaste, vad kan hjälpa den här personen mest. Mm. Och jag säger bara den saken tills den personen har fixat det. Och sen så ger jag dem creds och jag låter dem träna på det sättet lite grann innan jag kommer med nästa. Så att man går inte att fucking hamra ner någon för deras dåliga form, utan man vill ju faktiskt hjälpa till genuint och man vill att personen ska bli glad och dra nytta av det. Mm. Så väldigt så här, och så jag ger aldrig tips till någon som inte vill ha det. Och jag ger aldrig tips till någon som inte har frågat. Eller om jag ser någon tränare, om jag ser riktigt lite stupid så ja. Måste man ju typ. Ja, men om jag ser, alltså jag kan se vissa som lyfter helt efterblivet gymmet och jag säger inte ett skit, jag bara låter det vara. Men om du kör och jag ser någonting och jag tänker att testa vrida lillfingret lite grann där i den där delen av rörelsen. Sådana saker kan jag säga till dig för att du är mottagbar, eller hur? Mm. Och det går båda vägarna. Du kan säga sådana saker till mig också och det kan hjälpa. Men det är inte så att vi, eller jag i alla fall, jag ger aldrig tips till någon i gymmet som jag inte känner.
Det har jag inte gjort nu sedan jag började heller. Jag brukade göra det förr när jag var liten. Mm. Jag kände som en typ plikt. Men nu så gör jag inte, för att ingen har frågat mig. Och då tänker jag, ja. Mm. Och folk är inte mottagbara och man vet inte deras förutsättningar. Det är bara... Sen folk, jag vet inte, folk kanske blir rädda när man ser mig träna med min intensitet. Kanske inte... Ser någon dampig kille komma fram. Ja, så ser någon som svingar med vikterna och sen går och correcta dig på formen. Ja, exakt, exakt. När började brorsan gymma igen? Den har vi redan tagit. Vi tar den här. Vi har två till. Vi kör två till. Vi har två här. Mm-hmm. Vem är starkast? Haha. Denna killen coachar jag. Denna mannen coachar. Han gör magi nu. Han gör magi nu. Men alltså när han slutar med majsen. Ja. Ja. Jag vill säga så här, kolla. Han skrev till mig och han ville ha hjälp. Och jag var först på världen. Alltså jag sa först typ nej. Sen så tjatade han lite grann och jag gick med på det. Och han sa så här: jag kommer göra det du säger oavsett. Jag kommer lyssna på dig, för att jag har inte gjort resultat på så här många år. Mm. Så han har liksom tränat och kört och grindat i flera år. Har inte fått några resultat. Han sa nu till mig, bara du, jag har fått mer resultat med dig nu sen jag började än vi hade fått på flera år innan dess. Jävlar. Så han håller på att förvandlas nu. Så jag är fuck jävligt stolt. King, du vet vem du är. Ja, jag är lite starkare. Lite starkare, men ändå på väg. Ändå på väg. Och absolut sista nu. Nästa poddavsnitt. Vad väntar vi på? Ja, just det, två stolar måste vi köpa först. Sen är vi redo. Lite så här tekniska grejer. Nej, men tekniska grejer. Men vi tänker att om vi ska köra igång en riktigt seriös podd, du ska väl ha varsin mic i alla fall. Vi ska ha en setup någonstans där vi kan vara. Och vi får starta en separat kanal för podden också. Mm. Så det är lite sådana här småmäck. Lite så här, måste köpa lite grejer. Och sen så när vi väl börjar så vill vi faktiskt börja göra det så att vi har rutin på det. Så att det inte kommer ut ett avsnitt och sen så kommer det inte ut. Och sen så kommer det ut två och sen kommer det inte ut. Utan när vi väl börjar så börjar vi. Jo, liksom. Då ska det ändå vara ett, två i veckan liksom. Ja, exakt. All right, med det sagt så tackar vi så mycket för att du har tittat. Du får jättegärna tumma upp videon ifall du gillar den. Droppa en kommentar ifall du har någonting att säga. Och så syns vi i nästa.